Låt oss kort börja med något av en historiska remarks på matematisk analys. Det är så att matematisk analys då, det är en gren av matematiken då, som har vuxit fram ur algebran och geometrin. Och det är rättvist att säga att som en mer självständig vetenskapsområde så bildades det under 1600-1700-talet. Många givetvis namn som ni känner igen har varit med och formerat fältet. Då. Jag har nämnt några här. Blandning av fysiker, matematiker, Kepler, Galileo, Descartes, Fermat, Newton, Leibniz. Och många fler givetvis. I synnerhet är det viktigt att nämna Newton och Leibniz då, som så här skapar den infinitesimalkalkylen. Så bara så att säga en föregrepp så att säga, den då idag kallad differentialkalkylen, och många förknippar då, så att säga, skapandet av den matematiska analysen just med gärningarna som Newton och Leibniz utförde. Då som nu så har jag alltså att matematiska analysen alltid fokuserar på såväl tillämpade problem som vad man då betecknar som rena problem. Tillämpade problem, motiveringar ursprungligen av många fysiker, alltså kom från mekanik, optik, astronomi. Och de är rena då, med frågeställningarna att titta på någon typ av kurvor som en kropp så att säga följer i säg astronomi och så vidare, men även begrepp som area och volym och försöka konceptuellt definiera det. Det vill säga, med rena problem avser vi vad vi kanske idag mer kallar grundforskningsproblem. Alltså problem som inte med nödvändighet hela tiden har ett klart tillämpat problem med fokus, utan försöker förstå de matematiska koncepten. Sen är det givetvis så att över historien och idag också är det en ständigt utbyte mellan dessa två, så att säga, det mer tillämpade och det mer grundforskningsdisciplinen av matematiken. Som ni kanske kommer ihåg från er skoltid, fundamentala koncept till analysen, gränsvärden, derivator, integraler. Den form delas ut idag, och som vi idag ser på det så formulerades det inte då på 1600-talet utan betydligt senare av i synnerhet den tyska skolan Weierstrass och så vidare, som gjorde matematiken rigorös, stringent i den form vi känner den idag. Vad jag vill lyfta fram här är att idag är analysen en mycket diversifierad vetenskap. Den delas upp i ett antal underdiscipliner som var och en egentligen ett stora vetenskapsfält. Man talar om reell analys, komplex analys, funktional analys, harmonisk analys, variationskalkyl, dynamiska system, differentialekvationer och partiella differentialekvationer från några stora områden. Och i motsats till man nämner för folk i allmänhet, man är forskare i matematik, så har många en idé om att är inte matematiken redan klar, så att säga, vad gör ni? Jag har svårt att tro att en fysiker på samma sätt bemöts av allmänhet och en som till exempel håller på med medicin. Så jag vill poängtera att analysen och överhuvudtaget matematiken, det är verkligen ett vetenskapsområde som är i ständig utveckling. En skillnad kanske kan vara från de mer experimentella vetenskaperna att vårt mål är att i många fall faktiskt bevisa någonting. Så lyckas man med det, då kan man ju säga att då är det ju klart, så att säga, om man accepterar matematikens fundament. Men generellt skiljer sig inte matematiska analyser från andra vetenskapsområden i så mått då, att det är ett område ständig utveckling som tar sig an nya problem och nya frågeställningar. Givet det så är det kanske lite förmätet, men ändå värt att försöka tala om några kanske trender inom analysen. Och som all vetenskaplig verksamhet så hanterar det att bli fragmentiserat och specialiserat. Men som jag ser idag, så många av de problem som vi konfronteras med kan vara tillämpade problem, men även redan tenderar att vara den naturen, den komplexiteten, att det måste ske en integration mellan olika vetenskapsfält inom sig analysen. Ett exempel där en ökande, så att säga, interaktion mellan fält som jag ser är analysen och modeller som innehåller någon form av osäkerhet, stokastiken. Det är ett sådant exempel på områden där det sker en, så att säga, integration mellan två större vetenskapsfält. En annan viktig aspekt för analysen är givetvis tillgången till beräkningskraft i dagens läge. Att man helt enkelt med relativt enkla medel kan skaffa utrustning med vilken man kan göra betydande beräkningsmässiga experiment som kan leda en vidare för sin matematiska förståelse. Sen är det givetvis en helt annan sak att bevisa någonting kring det man ser, och det är ju så att säga vår uppgift. Men med beräkningskraften så kan vi så att säga skapas intuition om frågeställningar och potentiella hypoteser som vi tidigare inte hade möjlighet att göra.
Generellt är det så att den matematiska analysen har verkligen haft en massiv betydelse för vetenskaplig och teknisk utveckling. Och ofta är det ju så att avnämmare, vill säga vi människor i allmänhet, matematiken försvinner på något sätt på vägen. Om man ser att det kanske är ingenjörer och tekniker på olika sätt och vis som verkligen har gjort centrala framsteg, och så är det ju. Men ofta är det ju i dagens läge så mycket mjukvara. Det är någon typ av matematisk algoritm där inne. Så matematiken, och vi säger här matematisk analys, har verkligen haft en stor betydelse och har för vetenskap och teknisk utveckling. Vad jag vill poängtera här är att det finns många goda exempel i matematisk analysen att grundforskning, det vill säga att man har fokuserat på en matematisk frågeställning utan att ha en direkt tillämpning i som mål. Att i många sån grundforskning har faktiskt lett till tekniska innovationer. Och exempel på sådana områden där man kan precisera närmare de här exemplen. Ett exempel signal- och bildbehandling, tomografi, analys av högdimensionella datamängder. Det är ju så att genom medicin och biologi och processindustri så genereras det en fruktansvärd massa data, mängd data i dessa tider. Till exempel en pappersmaskin kan ju mycket väl ha, säg, 200 sensorer som i realtid producerar data. Så det är vanligtvis ingen brist på data, utan det kan vara brist på att säga, någon typ av strukturerad approach för att modellera och finna att säga, strukturerna i dessa datamängder. Där kan ju bland annat matematisk analysen tillhandahålla verktyg. Sökmotorer för internet är ett annat område där matematisk analysen så att säga är närvarande. Så om vi går vidare och tittar något på differentialekvationer som ni kanske också känner igen från era studier. Så ursprungligen så var ju fokus i differentialekvationer på att säg, finna positionen för en kropp givet information om dess hastighet och dess acceleration. Så att, vad är hastighet? Ja, det är förändring i position, det vill säga derivatan av positionen. Accelerationen är då förändring i hastighet, det vill säga andra derivatan av positionen. Så differentialekvationer i den sättningen då är typiskt ekvationer som relaterar position till dess första och andra derivater. Och studiet av den typen av ekvationer är ju då intimt förknippat med så att säga, uppkomsten av själva differential- och integralkalkylen som i många avseenden kan ses som utgångspunkten eller startpunkten för den moderna och synnerhet de matematiska analysen som Newton och Leibniz genomförde. Differentialekvationer är väsentligen funktioner då, som beror av en variabel som kan lösa en differentialekvation. Partiella differentialekvationer, då har vi funktioner av flera variabler, vi kan derivera flera variabler. De ekvationerna blir naturligt mer komplexa då. Så här är en generell PDE då. Så vad är det man söker här? Jo, man söker en obekant, säg U här. Och ekvationen är, ger en relation mellan de variabler som U tillåts bero på, i alla fall tiden och rumsvariabler. En relation mellan dessa och derivater av funktionen U. Som det är skrivet här är ju då, F kan ju vara tämligen generell då. Och det är viktigt att poängtera att principiellt nästan alla PDEs åtminstone ursprungna i dagens läge kommer från tillämpningar och ursprungligen väsentligen från fysiken då. Så att någon typ av fysikalisk lag leder till en PDE som då tenderar att ha en form och på denna, just denna form för något F här då. Vad som försvårar teorin för PDE och gör den så rik då, att det finns liksom ingen systematisk approach, systematiskt angreppssätt för att lösa alla PDE, det vill säga en godtycklig PDE av den här formen för ett godtyckligt F. Så det har lett till att för olika så att säga, strukturer, det vill säga olika F här, så delas teorin för PDE upp i ett antal underfält som var och en har mer eller mindre skräddarsydda tekniker för den typen av PDE. Så komplexiteten i den så att säga, generella klassen av PDE har lett till att teorin för PDE så har förgreningar in till i princip alla delar av analysen. Man försöker så att säga, ta till sig de verktyg som finns för att approchera generella partiella differentialekvationer. Vad jag vill lyfta fram i det här sammanhanget som jag tycker är väsentligt att man ska se PDE-fältet som i den bästa världen att det lever i en symbios mellan modellering, grundforskning och numerik. Och jag vill i synnerhet att lyfta fram vad är grundforskningens roll i detta sammanhang. Och det är ju så att modeller är ju det som är utgångspunkten för många av de här PDE-ekvationerna som kommer fram. Vi är intresserade av att modellera någon fysikalisk och finansiell storhet U sig. Den kan till exempel ha en fysikalisk lag för värmeflödet i någon kropp.
i någon typ av kontinuerlig tid, kontinuerligt rum, så övergår det till att temperaturen till exempel löser en ekvation av värmeledningstyp. Det kan också vara en finansiell variabel som beskriver värdet på en option. Det kan leda till en så kallad Black-Scholes-ekvation, som är den ekvation som en givet parametrisering producerar värdet på olika typer av finansiella derivat, synnerhet enklare put and call, som ni kan läsa teoretiska priser för till exempel Dagens Industri på daglig basis. Så modeller leder till PDS. Vad är grundforskningens uppgift? Ja, grundforskningens uppgift är ju att förstå då, ganska grundläggande och vitala frågor då, om existens, om ni har en PDS. I vilken mening existerar lösningar? Existerar de överhuvudtaget? Entydighet. Är det så att det finns bara en lösning eller finns det ett antal lösningar? Frågor om lösningens egenskaper i termer om man säger regularitet. Hur slät är lösningen? Vilka finns det diskontinuiteter? Är den kontinuerlig? Har den högre ordningens derivater? Och så vidare. Stabilitetsfrågor. Är det så att vanligtvis så löser man ju PD man har information om någon typ av data. Om ni stör data någonting, något, leder det till en, så att säga, en måttlig störning av lösning också? Finns det någon typ av kontinuitetsprincip den typ av ekvation ni tittar på? Sen i kommunikation med avnämnaren och reella tillämpningar så måste man alltid producera ett värde. Och det är med utgångspunkten att ytterst få PDS kan vi lösa analytiskt. Vi måste alltid finna någon approximation. Och det kan vi göra på massa olika sätt givetvis. Och det är ett stort fält i sig. Så det som är intressant är att en approximation är aldrig bättre än det fel den gör. Så att exempelvis att då förstår den här differensen mellan det så att säga sanna värdet och det approximativa värdet. Även där kan grundforskningen ha betydelse att göra en rigorös uppskattning av det här felet. En annan del av PDE som kanske är mindre känt för folk i allmänhet då, är den intima kopplingen som i dagens läge finns mellan PDE och stokastiska modeller. Om vi tittar exempel på det här så kallade initialvärdesproblemet för värmeledningsekvationen då. Man tänker att vid T är lika med noll, vid tiden T är lika med noll, så vet vi temperaturfördelningen i en punkt X, i det här fallet i hela Rn. Initialvärdesproblemet för värmeledningsekvationen är att utgå från den temperaturfördelningen så vi vill lösa temperaturfördelningen i en godtycklig punkt vid godtycklig tid i framtiden. Det här problemet då, det kan man explicit skriva ner en lösning på. På det här sättet, vi tar data, vi integrerar det mot en, vad man säger, en kärna som har precis den här formen. Där vi ser x och t kommer in från den så att säga, punkt och den tid vi vill beräkna värmeflödet. Så det här är vad man säger då, den gaussiska representationsformen av lösning till värmeledningsekvationen. Kanske kommer ni ihåg någonting om stokastiska variabler, nämligen att det här är precis densiteten för den så kallade normalfördelad variabeln. Den så att säga, mest frekventa fördelningsfunktion, densitet som används i många olika tillämpningar. Så vad som står här är egentligen densiteten för en normalfördelad variabel som har väntevärde x och varians t. Då visar det sig att det finns en stokastisk process, det vill säga en funktion som beror på tiden och så för varje fix t tid så är det en slumpvariabel som har precis den här densiteten och det är Browns rörelse. Så att det här det är ett annat sätt att bara beskriva väntevärdet och vi stoppar in Browns rörelse som vid tiden 0 startar i x, stoppar in det i funktionen igen så tar vi väntevärdet. Så det betyder att lösningen till den här PDN kan vi också se som relaterad till den här underliggande stokastiska processen. Det vill säga det finns ett samspel mellan PD och stokastiska processer. Och den här enkla representationen och i mer generella situationer öppnar givetvis upp då för ett annat sätt att lösa PDE än att diskretisera den så att säga, med derivatens definition. Man kan istället då simulera med Monte Carlo-tekniker PDEs. Och en nyckel med det är då att Monte Carlo-tekniker är ytterst enkla att parallellisera till exempel. Så att du kan effektivt använda din datorkraft genom att göra Monte Carlo-simuleringar. Plus att Monte Carlo-simuleringar tenderar att inte känna av så att säga, rummets dimension på samma sätt som en annan typ av diskretiseringstekniker. Så att, vad handlar min forskning om då? Ja, lite över på en väldigt övergripande nivå så bedriver jag forskning då inom tre områden. Jag bedriver forskning om grundforskning inom PD kring den typ av frågeställning som har väldigt kort beskrivit då. Det betyder att vi tittar på olika klasser av partiella differentialfunktioner. Jag har nämnt ett par här.
Och målet är då att vi tittar inte på några specifika tillämpningar rejält sett, annat än de här ekvationerna. De kommer in i mycket specifika tillämpningar om man så vill. Men målet är då att, så att säga, försöka skapa olika matematiska tekniker för att hantera den specifika struktur som de här ekvationerna har då. Det andra intresserade är just den här numeriska kopplingen mellan PDE och stokastik då, som jag beskrev på föregående slide. Och då är de PDE vi tittar på här är ju mer allmänna än värmeledningsekvationen, och det leder till att, så att säga, den underliggande stokastiska processen är i sig betydligt mer potentiellt mer komplicerad än Brownsk rörelse. Det tredje fältet är då det jag kallar inte disciplinär forskning om industriella implikationer. Och då är det ett antal projekt som på något sätt försöker att modellera reella, väsentligen ekonomiska fenomen, men egentligen mer allmänt än så, som bygger teknikmässigt på PDE och stokastik. Och jag ville bara kort diskutera ett av dessa, som är ett område som man väsentligen dagligen nu diskuterar i media och kanske på timmovis om ni följer med nyhetsflöde, nämligen det som är likviditetsrisk då, som är det som blir konsekvensen av hela den så att säga, kris vi har i Europa, delar av Europa och i Nordamerika. Som handlar då om att helt enkelt ytterst vad är likviditetsrisk. Om man ser från en stor banks perspektiv eller ett lands perspektiv är det ju så att likviditetsrisk blir konsekvensen av att man förlorar förtroendet för den här banken i det här landet och kan leva upp till sina förpliktelser. Vilket betyder att i slutändan så låses man ute sig från lånemarknaden. Man kan helt enkelt inte låna upp pengar. Alternativt får man låna upp till väldigt hög ränta, som ni ser att vissa länder i sydliga delar av Europa idag är tvungna att göra. Så själva problemet likviditetsrisk visar sig faktiskt vara väldigt, trots att det är så centralt för hela banksystemet och så vidare, väldigt koncept svårgripbart, och det finns principiellt nästan ingen rigorös forskning på det här området. Så överhuvudtaget min åsikt är att delar av de här ekonomiska centrala problemen, de behöver något av en vetenskaplig revolution för att vi inte ska hamna i olika typer av trångmål. Så jag bedriver ett projekt här där jag vill på något sätt förstå likviditetsrisk och matematiskt formulera likviditetsrisk och ytterst skapa en metodik som gör att man konkret kan hantera och hedga sig för likviditetsrisk. Så att i det här projektet så modellerar vi likviditetsrisk på tre nivåer. En är på så kallad instrumenttransaktionsnivå, och där är tanken att fokusera på det mer som kallas algoritmisk handel, som ni kanske känner till i diskuteras mycket mer än nu, senast häromdagen i Svenska Dagbladet, så kallad robothandel. Väsentligen all handel på olika marknader i dagens läge bedrivs av robotar som gör det via algoritmer. Och då är frågan, vilken effekt har den typen av handel i termer av likviditet? Bidrar det till likviditeten på marknaden eller bidrar det inte? Kan det leda till att algoritmer interagerar på sånt sätt att det kan leda till kraftiga kursfall som förefaller mycket svårbegripliga om man inte, så att säga, analyserar, så att säga, den här nätverket av robotar och så vidare som handlar. Mer på portföljnivå, då tänker vi oss banknivå. Då är man intresserad av hur utformar ett system för risk management och likviditetsrisker för en stor bank. Det är frågeställningen. Och på den tredje nivå som är det mest intressanta i någon mening och absolut mest svåra, det är på systemnivå. Om vi tar hela europeiska banksystemet då. Vilka regler ska man implementera på europeiska banksystemet för att ta ner, eller så att säga, åtminstone ha kontrollerad risk på hur vidare kan uppstå en likviditetskris i delar av detta banksystem som sen propagerar genom övriga delar av systemet. Så alla de här frågeställningarna, de är ju av vital betydelse för egentligen i någon mening ytterst för vår totala välfärd som jag ser det. Och det språket man måste ge sig på här, det är helt enkelt att modellera det med matematiska tekniker som är grundade givetvis i den reella ekonomiska verkligheten som man konfronteras med. Så med det avslutar jag min föreläsning. Tack ska ni ha. Tack så mycket. Vi har tid för en kort fråga kanske. Jag kan ställa en fråga. Den här relationen mellan PDE och stokastik och numerik också. Hur har du tänkt driva den verksamheten vidare här i Uppsala? Har du några sådana planer?
Ser du det framför dig någonting som det här skulle jag vilja ägna mig åt? Ja, alltså i flera av de här projekten som man till exempel hade på föregående som man nu valde att inte diskutera. Här Optimal Switching, det är ju ett stort projekt som innehåller såväl grundforskning, modellering med PD och stokastik som också syftar till att vi utvecklar numeriska algoritmer för att hur man faktiskt löser man optimal switching-problemen. Så min målsättning skulle vara att den grupp vi bedriver grundforskning, men att man också vill interagera gärna mer med de tillämpade ämnen som finns på matematiska institutioner, men även sådana som håller på med numerisk analys. Så jag, som den här presentationen syftar till, att jag tänker jobba på, så att jag försöker jobba på egentligen tre fält. Grundforskning, modellering och numerik. Men de alla, vi tittar hela tiden på problem där alla de tre delarna interagerar. Så att jag vet inte om det är svar på din fråga. Det är bra, tack så mycket.